varit inne på Wish någon gång så har ni säkert sett de här pennorna. Löjligt billiga. Riktigt, riktigt söta. Och det lustiga är, de är fantastiska att skriva. Först och främst. Här. En jätte, jättetunn spets. Så man kan ha med sig det här lite roliga kattuvet när man skriver. Jag är som sagt inte världsbäst på lettering. Men jag uppskattar verkligen en bra penna när jag får känna på den. Tunn spets. Glider lätt på pappret. Har en väldigt mjuk känsla. Och är rolig att skriva med. Thank you.